Hallå, hallå, det här är fredag kväll i Sverigekanalen. Redan nu med 2 timmar PM i bagaget. Och som ni såg blir det också fullt ös i julkalendern i år. På söndag är det dags med Klasse Möllberg, med Tomten och med alla andra. 17.30 söndag här i TV2. Vidare denna fredag, säsongens sista Café Luleå. Med Saida och husbandet förstås, med Monica Zetterlund, med Tompa-Jan, med bländande vackra aftonklänningar och med minst lika bländande Maud Adams. Varsågoda, Café Luleå. Välkommen till Café Luleå. Tage Danielsson har döpt vår nästa gäst, första gäst, en blond negress från Värmlands skogar. Ja, det är ett sätt att beskriva Monica Zetterlund, nationalklenod, här är ett annat. Välkommen, Monica. Tack, Maud. Du har skrivit dina memoarer här i dagarna, ser jag. Ja, det är väl att ta i. Och du kallar dem något annat? Ja, hågkomster är ett dåligt minne, tycker jag passar bättre. Men jag har väl inte skrivit dem själv, men det är ju mina ord. Vi har suttit med bandspelare och sådär. Så det är Tom Alan som har gjort grovarbetet. För dem jag skulle, då hade det aldrig blivit några Jag hågkomster förstår alls. att du skriver där bland annat att du har dansat tango med Marlon Brando i Paris. Det är fel. Det var cha-cha-cha han lärde mig. Cha-cha-cha. Det var ju tur, jag undrar om jag har den där sista tangon i Nej, Paris. Nej. Så vågat tror jag inte att det var inte. Nej. Nej.